Hej på er och välkomna hit. Idag ska vi träna våra axlar framförallt och armar såklart. Och våran mage. Detta är ett riktigt härligt överkroppspass som vi kommer köra 2 set av. Så passa på att ta vara på vilan i mitten av passet. Och försök att verkligen stå ut under dessa 2 varven. Jag vet att du kommer klara det och det kommer kännas så himla skönt efteråt. Så gör dig redo, spring om i dem, så kör vi igång.
Thank you.